Hej, Helene här. Har precis parkerat bilen och ska susa in på affären här fram och tillbaka. Men jag sitter och tänker på någonting som jag tänker på väldigt ofta. Och det var väldigt länge sedan jag pratade med er om det här ämnet senast. Om vi säger så här. Tänk om det vore möjligt att förändra livet. Att komma i fullkomlig kontakt med din egen kraft, ditt sanna jag, den du innerst inne är, genom att förändra din handstil. Har du hört talas om Vimala-alfabetet? När jag hörde om det första gången, jag tror att det var i februari i år 2023 blir det då. Och det var så starkt. Jag hörde det i förbifarten i en video med Louise Hay, för hon berättade att hon på äldre dag hade förändrat sin handstil och hon var väldigt fascinerad över det där. Och hon pratade väldigt gott om en kvinna då som heter Vimala Rogers. Det där gjorde att jag var tvungen att dyka in i området för att få veta mer. Vad är Vimala-alfabetet? Förändra livet genom att förändra handstilen. Är det möjligt? Vi vet att när vi förändrar vårt sätt att tänka, det vi tänker, det vi tror på, då förändrar vi vårt liv. Men tänk om det är samma sak med det vi skriver. Jag tog Vimala Rogers på orden för att jag skaffade såklart hennes bok Your Handwriting Can Change Your Life. Jag länkade den under videon också. Jag skaffade den och sökte med, vad säger man, med ljus och lykta efter videos om det här sättet att skriva. Finns inte särskilt mycket och jag förstår, för jag börjar förstå, jag bara mer och mer och mer, vilken kraft det är i just det här sättet att skriva. Hur ska jag kunna berätta lite kort här nu då? Om jag säger så här, min tolkning som jag förstår det är att Vimala Rogers, hon har egentligen aldrig glömt hur våra bokstäver ska formas. Helt enkelt. Formen på de här bokstäverna. Och om vi skriver med sols, mot sols, vissa bokstäver. Om de är runda, kantiga. Lite olika sådär. Hon har bevarat sitt minne av hur vi formar bokstäver. För att på så vis bibehålla vårt eget sanna jag. Så mycket som vi bara kan när vi vistas på den här planeten i den här tillvaron som har en tendens att sneprogrammera oss så enormt från barns ben. Det som kväver vårt jag och vår kraft. Man kan säga så här att varje bokstav i alfabetet håller en aspekt av den vi är. Av vår egen självbild, av vår egen attityd. Och vissa bokstäver är mer feminina, håller de här feminina aspekterna och vissa håller våra maskulina aspekter. Och så som vi får lära oss bokstäver så gör vi de feminina, maskulina och vice versa. Och vi låser vissa bokstäver på ett visst sätt när vi skriver så som vi fått lära oss. Vilket innebär att vi låser aspekter av oss själva. Och nu behöver ni inte tro på mig såklart, och det säger även Vimala Rogers. Behöver inte tro på ett ord av vad jag säger, utan känns det intressant, greppa tag i en penna och testa att skriva enligt Vimala-alfabetet. Och se om du lyckas ännu lättare skapa de här förändringarna inom dig som du innerst inne vill ha. Ska jag ta något exempel? Alldeles snart ska jag ta ett exempel. Men det jag också ville säga det var att, som jag sa, bokstäverna håller olika aspekter av vår självbild, vår attityd, den vi är. Jag ser faktiskt bokstäverna som hel geometri nästan, eller som kosmogram, ungefär som runor som leder energi. Så när vi kan programmera det här sättet att skriva i vårt undermedvetna, då börjar bitar inom oss själva att falla på plats. Så att vi kommer i kontakt med vår kraft. Vi kommer i kontakt med vårt sanna jag. Och kan ännu lättare leva vårt syfte. Det är min tolkning.
Jag har ju gjort någon video på det här tidigare, men det är väldigt länge sedan. Jag vet inte om jag pratade om någon specifik bokstav, men en som blir väldigt tydlig som jag kan nämna, det är bokstaven T. Så som vi får lära oss den, och då tänker jag framförallt på lilla T. För det, när vi gör det T:et, så drar vi ett streck rakt över själva pinnen, kroken, när vi skriver ett T. Och genom att göra det så skickar vi signaler till vårt undermedvetna. När vi får lära oss att skriva lilla T enligt Vimala-alfabetet, då sätter vi alltid strecket på toppen, precis som vi gör på stora T. Helt enkelt. Och för vad är det för någonting som vi undermedvetet, och i vårt fall många gånger då såklart omedvetet, kommunicerar till det undermedvetna? När vi drar ett streck uppifrån och ner som ett I till exempel, det är vårt, hon kallar det för I am stroke. Alltså det är kontakten med vårt sanna jag är. Och när vi då skriver lilla T och drar strecket rakt över, så kapar vi energin i vårt jag är. Och just bokstaven T, det är bokstaven för visionären. Letter of the visionary, tror jag. Den som verkligen kan tänka stort. Den som kan verkligen se att jag har massor med kraft och potential, drömmar, önskningar för mig själv och för världen, av vad jag kan skapa för positiva effekter och förändringar i mitt liv. Och det här kan ju kännas rätt så begränsande för många människor. Vi känner, det jag brukar säga, vi känner oss som lilla jag. Vad kan lilla jag göra egentligen? Jag kan väl inte så mycket, utan vi försöker verkligen tänka logiskt, rimligt, vad är möjligt. Medans, vad finns gränsen för vad som är möjligt? Allt vi kan tänka och tro på kan vi uppnå. Och de orden kan vi ha en tendens att inte riktigt kunna ta till oss. Vadå att jag skulle klara vad som helst? Och jag tänker så här, vi är här på den här planeten, i det här uppvaknandet, i den här uppstigningen. Vi ska ta med oss själva och varandra in i en tillvaro av enhet, av community, av medkänsla, kärlek, glädje, frid. Ni vet, alla de här goa, sköna känslorna och beteendena. Det är den världen som vi tillsammans ska skapa. Därifrån tillbaka till bokstaven T. Vad skulle då innebära om du, istället för att dra strecket rakt över lilla T, sätter det på toppen? Det känns märkligt, det ser konstigt ut. Och så gör du det varje dag, varje dag, varje dag, varje dag. Du skriver kanske 3-4 rader på ett papper. Ett papper som då helst är olinjerat. För linjerade papper kommunicerar till det undermedvetna att hålla sig inom fasta ramar. Marginaler och streck. Skriv på ett blankpapper så öppnar du upp ännu mer. Och så skriver du lilla T, både stora och lilla T. Skriv båda två. Och 3-4 rader varje dag i 40 dagar, säger Vimala. Vi brukar prata 30 dagar. Men 40 dagar för att det här sättet att skriva ska sätta sig i ditt undermedvetna. Därifrån den tiden, när du har lyckats ankra dig i ditt undermedvetna, så kommer det gå av sig själv. Och du har då, som hon beskriver det, öppnat upp för att ännu lättare kunna tänka stort och våga agera på de här stora, stora, stora önskningarna och drömmarna som du har för dig i ditt liv och för mänskligheten i den här tiden. Så låt oss ta tillbaka vår egen kraft på alla sätt som vi kan. Och känns det här inspirerande för dig, så tycker jag att du ska vara med på, gissa vad, Time to Fly. Där kommer vi att prata mer om det här, och i den mån man själv önskar så får man vara med och träna på det här. För en bokstav som också har väldigt stor betydelse, det är din egen första initial. Så för min del är det ju H som är min bokstav nummer 1 att faktiskt ankra
på det här fina sättet som Vimala-alfabetet beskriver. Häng med på Time to Fly. Om det här och övrig beskrivning till Time to Fly känns intressant, vill du veta mer, vet du att du kan boka ett fritt samtal med mig eller Håkan. Och om inte annat, har du nyfikenhet kring Vimala-alfabetet, så rekommenderar jag såklart Vimala Rogers bok. Jag lägger en länk till den under videon. Det var dagens tankar och det kommer mer om det här om du vill det. Passa på att kommentera videon, dela dina tankar kring det här. Låter det helt crazy eller känns det intressant? Vill du att jag berättar någonting mer, så kommentera. Och så ses vi snart igen. Ha det gott. Puss, hej!